Välkommen in i stugan. Tack så mycket. Vad heter du? Sandra. Sa du det innan? Nej, jag har inte sagt det. För jag brukar få skit för det. Jag sa att det hette och så säger jag det flera gånger. Nu kommer jag ihåg Sandra. Ja. Vad kommer du sjunga? If I Can Make You Love Me med Bonnie Raitt. Turn down the light. Turn down the beat. And turn down these voices inside my head. And lay down with me and tell me no lies. And just hold me closely and don't patronize. Don't patronize me. 'Cause I can make you love me if you don't. And you can make your heart feel something that it won't. And here in the dark, in these final hours, I will lay down my heart and I'll feel the power, but you won't. No, you don't. 'Cause I can make... Antingen måste man ha en personlighet som verkligen sticker ut, eller också måste man sjunga utav helvete bra. Du sjunger okej och du är en söt gullig tjej, men ingen av de två grejerna sticker ut. Så för mig blir det här ett nej. Okay. Ja, jag säger ni också. Okay. Jag säger ni också. Tack för att du kom. Tack för att du kom. Tack så mycket.